Berget mot Windheim. Jag är taggad. Jag är klar. Klar för kamp. Juryn avgör. Jag ska ta med en annan norrman, så det här blir lätt match. Det blir en lätt seger till Bergen. Jag såg inte så god ut. Det var ändå bra för någon som inte brukar laga mat. Alltså, det var helt gott. Den var god. Men den här var godast. Vinnare, Berget!